Ja, tack Globala torget och varmt välkomna alla ni som tittar på detta seminarium om global hälsa och demokrati i pandemins skugga. Och varmt välkomna också såklart våra medverkande Anna-Mia Ekström och Johan von Schrew. Johan, du har ju erfarenheter från flera större katastrofinsatser och bland annat från arbetet med Ebola-epidemin i Västafrika 2014. Jag funderar på hur allvarlig skulle du säga att coronapandemin är sett i ett historiskt och globalt perspektiv? Det är en väldigt stor fråga. Så det här med det historiska perspektivet får jag försöka begränsa till min egen yrkesverksamma tid då. Så att vad som är intressant med covid-19, det är ju att den har träffat hela världen och framförallt höginkomstländer som Ebola och andra infektionssjukdomar inte har tenderat till att göra på samma sätt. Så att tidigare har vi liksom kunnat se och sitta på när fattiga människor drabbas och kunnat dela med oss lite grann. Men nu så har det liksom kommit hem till oss och i våra vardagsrum och kanske till och med drabbat den rikare delen av världen mer, där vi har äldre människor som är multisjuka. Så det är väl en stor skillnad. Den andra skillnaden är väl den fantastiska möjlighet, vad man har lyckats med hjälp av vetenskap och entreprenörskap att få fram ett vaccin på så kort tid. Och att kunna börja vaccinera så många, det är ju fantastiskt att vi har ju satt nålen i 5,7 miljoner drygt människor, eller doser har levererats globalt. Så det är ju en otrolig grej som vi har lyckats, mänskligheten. Och om man tittar på siffrorna så är det ju runt 600 000 varje dag som globalt blir smittade. Medan vi vaccinerar 30 miljoner, så att 50 gånger fler än vad som får sjukdomen, åtminstone får diagnosen, blir vaccinerade. Så att det är ju en enorm kraftsamling. Det stora problemet är förstås att det här är ju inte jämlikt fördelat runt världen. Och vi ser ju en enorm snedfördelning av de här vaccinerna. Och idag så är ju vaccintillgången en stor begränsande faktor. Men nu produceras det runt 1,5 miljarder doser per månad, så att vaccintillgången lär nog inte vara det största problemet under den kommande tiden, utan då kommer ju de här riktigt svåra frågorna om hälsosystemens finansiering och brist på resurser och personal för att kunna vaccinera folk i de fattigare delarna av världen. Så att en massa olika saker, men ungefär de där stora skiljelinjerna som jag kan se. Just det. Ja, vi kommer tillbaka till några av de trådarna som du introducerar här, Johan. Jag tänkte bara när du beskriver det här i lite övergripande drag. Jag kommer att tänka också på dina erfarenheter, Anna-Mia, av att arbeta med HIV-pandemin under lång tid och att forska i den frågan. Finns det några paralleller i den frågan till det här ämnet med coronapandemin och arbetet med att hantera den? Ja, det kan man ju säga eftersom det har lagts ner oerhört mycket mer resurser på att snabbt få fram ett vaccin mot covid-19. Och framförallt tror jag för att det är att höginkomstländer har varit drabbade och att man har sett att hälsosystemen verkligen inte riktigt var beredda på att tackla den här pandemin. HIV drabbade ju framförallt marginaliserade grupper i samhället initialt och också den afrikanska kontinenten, vilket ju sällan röner väldigt särskilt starkt intresse, särskilt inte från kanske läkemedelsindustrin eller andra krafter som behöver engagera sig för att få fram ett vaccin. Vi har ju fortfarande inget fungerande vaccin mot HIV trots att över 35 miljoner människor har avlidit i AIDS sedan HIV-epidemins början och att 5 000 smittas varje dag och närmare 2 000 personer dör varje dag i AIDS, vilket är en fullt behandlingsbar sjukdom och hade kunnat förebyggas. Så det ser vi ju verkligen. Och tittar vi lite längre historiskt tillbaks till exempel till svarta döden, böldpesten eller spanska sjukan, så var ju dödligheten oerhört mycket högre i de sjukdomarna. Svarta döden eller böldpesten tog ju livet av en tredjedel av jordens befolkning
Och bara på ett år under 1600-talet så dog 20% av Londons befolkning till exempel i detta. Och det är ju idag en behandlingsbar sjukdom orsakades av en bakterie som vi kan behandla med antibiotika, men det kunde man ju inte då. Så att det är ju, och spanska sjukan hade ju en extremt hög dödlighet och skördade väldigt många liv för 100 år sedan. Mm. Men som där är inte viktigt, som inte går att jämföra med dödligheten i covid såklart, som ändå är väldigt låg i de flesta åldersgrupper och totalt sett också. Även om många dog samtidigt, olyckligt nog, för att alla saknade ett skydd. Det är så det ofta är med en pandemi, att virus ändrar skepnad på något sätt som gör att ingen har immunitet och många blir sjuka samtidigt. Det är liksom det som är definitionen, oftast hänger ihop med förändrade beteenden eller som sagt någon typ av förändring, i stor förändring i det smittsamma viruset. Just det. Oavsett jämförelser nu då historiskt, så har ju pandemin ändå drabbat oerhört många människor jorden över, och mycket svårt i många fall. Anna-Mia, du brukar lyfta fram att utöver de direkta effekterna av pandemin så har det också tillkommit många indirekta effekter. Jag tänkte, kan du utveckla det lite mer? Ja, vi vet ju att i många länder och kanske särskilt i fattiga och resurssvagare länder så har ju de här nedstängningarna och den inställda handeln, bristen på mat, bristen på sjukvårdsresurser verkligen drabbat väldigt mycket hårdare än covid-19 i sig. Och lika många barn förväntas ha avlidit under det första pandemiåret som äldre personer som avled i covid-19. På grund av utebliven sjukvård, svält, att det var nedstängt så att man inte kunde ta sig till sjukhus, eller uteblivna vanliga basala hälsovårdsprogram som är så viktiga för att rädda liv, till exempel barnvaccinationer eller allmän information och prevention av andra smittsamma sjukdomar som är betydligt vanligare och ofta mycket dödligare också för unga människor. Så det ser vi verkligen, och utöver ökad mödradödlighet och barnadödlighet så ser vi också att väldigt många barn har farit oerhört illa av skolstängningarna. När det var som värst under april 2020 så var över 90% av världens barn utestängda från skolan, och en väldigt liten andel av dem hade möjlighet till någon typ av distansundervisning. Och ett år senare så var fortfarande 168 miljoner barn utestängda från skolan och hade inte kunnat få undervisning på ett år. Och det där vet vi ju kommer att leda till triljoner dollar eller miljarder svenska kronor i förlorade livsinkomster. Många, många miljoner barn kommer aldrig komma tillbaka till skolan. De har fastnat i barnarbete eller är bortgifta, oönskade tonårsgraviditeter eller allmän fattigdom. Vi har ju haft en väldigt positiv fattigdomsutveckling i världen de senaste decennierna, där fattigdomen verkligen har minskat drastiskt tack vare många av de insatser som görs till vardags. Men nu på grund av de här nedstängningarna som världen har beslutat att ta till för att stoppa smittspridningen, så beräknar man att fattigdomen i världen kommer att öka med 150 miljoner människor och svält i ungefär samma utsträckning, vilket naturligtvis kommer få enorma konsekvenser på lång sikt, inte bara för de unga generationerna utan för hela världen. Just det. Och till detta så kan man också förstås nämna också de direkta konsekvenserna på förutsättningarna att genomföra demokratiska val och också parlamentariskt arbete i många länder. Johan, är det här förvånande? Är det sånt som man alltid ser i samband med stora katastrofer, eller finns det en särskild social dimension när det gäller coronapandemin? Ja, alltså det är ju lätt att svartmåla hur världen ser ut, och jag tror också vi har ju inte bara det här, vi har Afghanistan, vi har en massa andra globala kriser som förstås gör att folk känner sig lite håglösa och blir hängande med axlarna. Och det är klart att vi ska ju sätta fingret på det här. Samtidigt så är ju en människan och mänskligheten fantastiskt bra på att hitta lösningar och gå vidare. Men någonstans så måste man kanske exemplifiera problemen, och
I katastrofer så tenderar det till att bli så att när man ser de här hemska bilderna att det triggar en medmänsklighet. Vi brukar prata om det humanitära imperativet, att det är en sån här en instinkt kan man säga som inte ens passerar hjärnan utan vi vill göra någonting, vi vill bidra. Men det är klart, när så mycket elände liksom placeras på en tallrik framför oss så är det lätt att bli modlös. Men jag tror bara att man måste tänka om lite grann och jag kan ju vara så också att vi lever lite grann i någon slags postskam-era, att det här med att politiker inte känner skam inför de här skillnaderna vi ser, det har vi sett i många illustrationer utav, så kan det hända att vi måste ta till andra liksom, ord och annat sätt att närma oss det här, att solidaritet och medmänsklighet är uppenbarligen så att på ett globalt plan så räcker det inte det. Det räcker inte med att dela med sig av 1% av bruttonationalinkomsten till bistånd eller att försöka göra gott genom att skänka i kollekten eller via ett 90-konto. Utan vi måste försöka, tror jag, rama in det här på ett större plan. Må så vara i ekonomiska termer. Anna-Mia var ju inne på vad det här är, de verkliga kostnaderna. Drabbar ju inte bara den fattiga delen av världen utan hela den globala ekonomin. Vi är ju sammanhängande på ett annat sätt. I säkerhetsfrågor vad avser nya liksom, mutationer av viruset, men också migrationsfrågor. Vi vet att 3 miljarder utav befolkningstillväxten kommer ske i länder söder om Sahara. Om det inte finns en ekonomisk tillväxt där så kommer inte de människorna stanna kvar där. Så jag tror vi måste rama in det här med globalisering, med pandemier på ett helt annat sätt och kunna närma oss det. Men då behöver man ju ha någon slags kanske ökad global styrning där politiken också måste ta hänsyn till det och måste följa den typen av uppmaningar. Vi lyssnar ju på WHO när de kommer med uppmaningar att vi ska avstå från en tredje spruta till förmån för att ge eller människor i fattiga delar av världen en spruta, men trots det så drar man igång fullt ut att ge de här. Så det är ju som att man inte lyssnar på det där. Så att jag tror att vi måste skapa oss ett nytt paradigm, eller att vi måste förstå. Och det där är väl bara en tidsfråga, tänker jag, innan man får ihop det där. Men än så länge så är det den här närmiljön och liksom den lokala demokratin, och det är det som driver våra samhällen. Men i den globala tidevarv med klimatförändringar och andra stora globala problem så tror jag att vi måste försöka hitta andra sätt för att hänga ihop, men också ta beslut som är bra för hela mänskligheten. Just det. Fint, Johan. Vi kommer tillbaka till det här med global styrning om ett ögonblick. Jag tänkte också att vi skulle stanna upp lite mer kring vaccinationen. Det är ju en aktuell fråga nu för oss alla, hur avvägningarna ska ske och så. Och som du sa, jag tror att många, även forskare, blev förvånade över hur snabbt de här många olika faktiskt vaccinen kunde tas fram, och vaccinationen har kommit långt i stora delar av världen. Men Anna-Mia, kan du snälla ändå berätta lite mer, hur ser vaccinationen ut i ett globalt perspektiv, skulle du säga? Det är oerhört snedfördelat. Över 5,7 miljarder doser har ju administrerats globalt eller getts till människor, och 33 miljoner människor vaccineras varje dag. Men i låginkomstländer så är det mindre än 2% som har fått en dos, åtminstone. Medan i Sverige ligger vi över 70% till exempel. Och ändå talar vi nu om tredje doser, att börja vaccinera barn som har ju oerhört låg risk att bli sjuka och dö själva. Så att det är ju, så vi tenderar ju att vara väldigt nationalistiska i detta. Och WHO har ju verkligen vädjat om att rika länder som har hög vaccintäckning och ett stort överskott av vaccindoser ska dela med sig och vänta åtminstone några månader tills dess att fler har kunnat få en dos, de som faktiskt riskerar att bli allvarligt sjuka och dö i högre grad, och även sjukvårdspersonal i låginkomstländer. Men det har ju till exempel både många europeiska regeringar och även USA ignorerat helt enkelt. Ibland väljer man att lyssna på WHO och hävdar att man bör lyssna på WHO, till exempel när det handlar om testning. Var det ju många kritiker initialt som tyckte att vi borde testat mer i Sverige.
Det hade säkert varit jättebra om vi hade haft den kapaciteten. Men nu när WHO vädjar om att vänta med en tredje dos så är det nästan samma grupper som tycker att vi absolut ska ge en tredje dos. Så man liksom lite väljer och vrakar i WHOs rekommendationer beroende på vad som passar en själv. Och jag tycker precis som Johan att det verkligen skulle vara viktigt att lyfta blicken och ha det här globala perspektivet. Inte minst för att få stopp på den här pandemin som ju är väldigt global i sig. Och framförallt få stopp på de här väldigt destruktiva nedstängningarna förstås. Ja, som driver miljontals människor in i fattigdomsvält. Och, ja, och vi har en förlorad ung generation på grund av detta. Det så jag tycker att man borde se lite längre än näsan räcker när det gäller det här, särskilt när vi själva verkligen har vårt på det torra, tack vare att vi har betalat, haft råd att teckna egna avtal med läkemedelsbolagen och prioriterat oss själva. Samtidigt vet vi att COVAX, WHOs mekanism för global fördelning, där jag också deltar i en expertgrupp, har lyckats ändå få ut över 250 miljoner vaccindoser, vilket är ganska lite jämfört med de 5,7 miljarder som har getts totalt. Men att den mekanismen ändå nu får börja se en större tillgång på vaccin. Så det finns ändå stort hopp om att man ska kunna nå och kanske åtminstone 20% i alla länder vid årets slut eller under första kvartalet. Men de här siffrorna är väldigt osäkra och de bygger faktiskt på att man får tillgång till mer vaccin. Och då kan vi inte ha det så här snedfördelat. Vi kan inte bara prioritera oss själva, utan vi måste försöka att tänka längre och se lite mer långsiktigt, där även vi i Sverige verkligen och i den rika delen av världen skulle tjäna på att den här pandemin fick ett slut snabbare. Får jag bryta in där lite grann? För jag delar inte riktigt din analys, Anna-Mia. För Indien är 40% av befolkningen vaccinerad. Kina har högre vaccinationstäckning än vad vi har. I världen generellt sett så är det 42% som har fått en spruta. Så i medelinkomstländer som ändå är 75% av världens befolkning, där har man ändå en hyfsad vaccinationstäckning. Det stora problemet är ju, man brukar prata om the bottom billion, alltså den fattigaste miljarden. Där är vaccinationstäckningen kanske 0,8%. Så mellan de fattigaste länderna upp till de lägre medelinkomstländerna, där skiljer det 10 gånger i vaccinationstäckningen. Så här har vi ett stort problem med de allra fattigaste miljarden. Bland dem så är ju hälften barn, vilket gör att man blir av med 500 miljoner redan. Så det handlar ju om en ganska begränsad grupp, men där måste vi göra stora insatser, framför allt för att vaccinera sjukvårdsbefolkning och de allra äldsta, som är relativt få, för att man lever inte så långt i de här allra fattigaste länderna. Men där har vi en jättestor uppgift att göra. Men generellt det precis det, globalt. Det precis det jag sa, att det man önskar nå, att det inte skulle inte vara speciellt svårt. Det krävs inte många vaccindoser för att man ska få nå de här. Det räcker antagligen med att vaccinera 20% i de allra fattigaste länderna, i låginkomstländerna, som är en ganska liten del av världens befolkning. Så du säger cirka 10% av världens befolkning. Om 20% av dem skulle kunna få vaccinet, då har man täckt in alla riskgrupper och sjukvårdspersonal. Och det kräver väldigt lite, men inte ens det har världen lyckats få till. Vilket är oerhört sorgligt faktiskt. Ett stort misslyckande och verkligen ett tecken på att vi behöver en bättre global styrning och samordning. Och funkar inte med solidaritet, vilket det uppenbarligen inte gör, så får man ta till ekonomiska argument eller någon typ av annan styrning, ungefär som en global skatt eller någon typ av ordning där man får till det här bättre och har en bättre pandemiberedskap framåt när det inte sker av liksom fri vilja i krisens, just när det är en kris. Just det. Intressant, det hettar till lite här i riktningen av vaccinationen, men i grunden så handlar det om att nå rätt människor och att de som är mest utsatta fortfarande behöver en kraftigare insats. Man pratar ibland i hälsodiskussionen om vaccinationen, om vaccinationalism, ett begrepp som används ibland. Och nationalism och drivkraften att se kortsiktigt till egna intressen ställs nog kanske ofta på sin spets i samband med katastrofer. Men FN och till exempel Världshälsoorganisationen, WHO, har ju upprättats för att skapa bättre förutsättningar för internationell och global samverkan.
bland annat på hälsoområdet. Och ni har ju båda erfarenheter från att arbeta relaterat till WHO. Jag tänkte be er båda, men jag tänkte börja med Johan, att berätta lite grann. Hur ser du på WHOs skötsel av pandemihanteringen så här långt? Ja, alltså jag tror utifrån sitt mandat och sina möjligheter tror jag att man har försökt på bästa möjliga sätt. Men man kan ju inte göra annat än att vädja, och det gör ju generalsekreteraren regelmässigt. Sen så verkar det inte vara som politikerna lyssnar på honom. Så det är ju en stor utmaning. Men en annan dimension som jag inte tror jag pratar så mycket om, det är ju vaccinet som sådant. Att man kan ju inte, det handlar ju inte bara om att leverera det här vaccinet i någon hamn någonstans, utan så förutsätta att landet i fråga ska kunna leverera de här doserna. För tittar man på ett land som Kongo till exempel, som ju är ett stort land, ingen dåligt med infrastruktur, och tittar man på sjukvårdsresurser i Kongo så har de 350 gånger mindre resurser för sjukvården jämfört med Sverige till exempel. Så att har man 1000 kronor i Sverige för att lägga på sjukvård, då har man 250 i Kongo. Och då kan man ju inte förutsätta sig att det plötsligt när det dyker upp vacciner att det här... Nu tappar vi lite ljud. Alla, utan också betala för sjukvårdspersonal, tanka motorcyklar, hålla kylkedjan en gång för att ta ut det till byar och vaccinera. Så att man måste väga in det också i det här när vi pratar om doser. Ska man ta resurser från den vanliga mässlingsvaccinen maximeringen för att vaccinera äldre? Det är sådana svåra etiska utmaningar som hälsovårdsminister i ett land som Kongo måste hantera. Och där har ju WHO kanske inte så mycket att säga till om, annat än att man försöker att få till så att vaccinet når fram genom de här mekanismerna. Men sen att leverera dem och följa upp och liknande. Medan man måste ta hand om de covidfall som är, se till att det finns syrgas på sjukhusen, att folk inte blir fattiga för att de måste betala för sjukvården. Så att vi får inte glömma bort att det inte bara handlar om ett vaccin, utan att det handlar om betydligt mycket mer som man måste brottas med här. Anna-Mia, hur ser du på WHO och de frågor också som Johan lyfter här? Jag tycker att man ändå har tagit lärdom av en del av misstagen vi såg under Ebola-epidemins initiala hantering till exempel, där man var ganska sen på bollen att reagera. Och där har man ju liksom byggt upp strukturer ändå för att ha en snabbare reaktionsförmåga och beredskap inför pandemin. Det tycker jag ändå att man såg, att man var ganska snabb på bollen att komma ut med rekommendationer. Och sen så var det väl kanske så att one size doesn't fit all. Liksom, att man kanske hade alldeles för breda rekommendationer som inte funkade i alla länder. Man var faktiskt tvungen att skräddarsy efter både risk att covid drabbar landet jämfört med alla andra sjukdomar och orsaker till dödsfall som är ju mycket vanligare, och där många, många yngre riskerar att om man slutar med den vanliga sjukvården, vilket man har gjort i väldigt stor utsträckning. WHO har gjort två intressanta undersökningar både i mitten av förra året och också nu under våren 2021, där en majoritet av de 135 länder som ingick i den sista undersökningen rapporterar att barnasjukvården, mödrasjukvård, all annan sjukvård har verkligen tagit stryk av att man har prioriterat bort den. Mm. Vilket som vi även såg under Ebola-epidemin ledde till fler dödsfall än i Ebola, till exempel när det gäller mödradödlighet. Så där tycker jag att man hade kunnat vara mycket starkare, att vara tydlig med att vi måste upprätthålla basal sjukvård som vi vet räddar miljontals liv per år. Vi måste fortsätta vaccinera barn. Kvinnor måste få fortsätta att föda på sjukhus även om man inte har munskydd eller även om man saknar resurser för att skydda sig mot smitta just när det gäller covid-smitta just när det gäller den här kvinnan. Att man skulle haft någon rim och reson i det vi vet faktiskt räddar flest liv i världen. Där hade man kunnat vara mycket tydligare, tycker jag. Men sen så är det precis som Johan säger, WHO har ju ingen faktisk makt och väldigt begränsade resurser. Och där var det precis innan pandemin gick ju faktiskt Trump ut och sa att man skulle dra bort en stor del av sin finansiering till WHO, vilket hade varit en total katastrof. Nu bytte USA president och det hotet undanröjdes, men WHO är ju inte mer än vad liksom världens länder bestämmer sig för att det ska vara. Och som sagt, vill vi ha en starkare liksom,
global hälsoinstitution, då måste vi också se till att man får de verktyg man behöver. Det för oss till en avslutningen av det här samtalet. Vi ska komma till vår sista fråga och tänkte jag passa på att säga att det här, den här programpunkten den arrangeras av föreningen Demokrati utan gränser och vi verkar för global demokrati och för en mer effektiv global styrning. Och ett förslag som vi driver är att upprättas och gradvis utvecklas ett FN-parlament, ungefär som att det finns ett EU-parlament. Och bland annat tänker vi oss att ett sådant parlament skulle kunna ha en viktig röst i utnämningen av FN-chefer, i utformandet och prioriteringarna i FNs budget och skulle kunna sätta press på att följa WHOs och medlemsstaternas hantering av till exempel en pandemi. Det finns förstås enorma skillnader mellan FN och EU och jättestora utmaningar för ett sånt här förslag att bli verklighet. Men hur ser ni på behovet? Ni har redan varit inne lite på det, men ni får gärna utveckla det. Behovet av den globala styrningen, att den stärks i vår tid. Johan, du kan väl börja. Ja, jag tycker ju den här pandemin på ett sätt har klätt av de problem som vi står inför för att just kunna hantera globala problem och hur globala problem slår väldigt snett och just drabbar folk som har sämre ekonomiskt ställt. Jag tror att till exempel klimatförändringar och hela det arbetet med att minska våra utsläpp av koldioxid och så kommer ju kräva någon form av global styrning. Men jag har ju inte sett den komma ännu och frågan är om den här typen av mekanism kan vara tillräckligt snabb för det här. Samtidigt så har ju samhällen vuxit fram och vi har förstått värdet av att ha nationer. Tidigare så levde man ju ihop i byar och mindre enheter, så att det här storskaliga någonstans tror jag att det finns ett värde för det. Samtidigt har ju inte EU lyckats leverera speciellt mycket i samband med pandemin, så att det här är väl ingenting som man ska skapa under kriser precis, men samtidigt så måste ju byggas upp med den målsättningen att man ska kunna vara redo att hantera kriser, det vill säga att det här ska vara någonting som finns på agendan hela tiden. Och det är som katastrofmedicinare så hävdar jag hela tiden att man kan ju inte uppfinna beredskap och insatser när katastrofen har skett, utan man måste liksom bygga in det i systemet, och de som arbetar till vardags med olika frågor måste också kunna arbeta med det under kris och katastrofer. Och på samma sätt så att hitta någon global styrning som vågar ta de där besluten. Men där ligger väl också ett problem med demokratin i sig, att man vill bli återvald. Och det där att ta ansvar för en icke-född generation är kanske ingenting som genererar röster om man inte lyckats visa det där på ett påtagligt sätt. Så stora utmaningar samtidigt som ett stort behov av det. Så att en sån riktning är väl ett gott tecken att det är åt sånt håll vi måste gå, att hitta något slags gemensamt sätt att ta ansvar för världen och jorden framgent. Tack Johan. Anna-Mia, hur går dina tankar? Jag välkomnar allt engagemang i frågan att liksom få en bättre global och internationell samordning mellan länder och en överstyrning som vi på något sätt verkligen behöver. Precis som vi behöver ett rättssystem som kan hindra oss från att använda ryggmärgsreflexen i samband med brott, till exempel på individnivå, så behöver vi också något sorts styrsystem globalt som kan hjälpa oss att tänka längre, större och mer strategiskt när vi blir väldigt rädda i samband med kriser, så att vi förhindrar den här nationalismen som vi har sett och det lågvattenmärke som vi faktiskt har uppnått i världen när det gäller samarbete över gränserna. Och nu har vi faktiskt ett momentum. Jag tror att många verkligen inser detta. Och vi ser ett väldigt mycket starkare engagemang till exempel i klimatfrågan. Och en ung generation som driver på för ett större globalt engagemang. Så jag tänker att vi behöver använda den här energin som finns nu och insikterna som finns, för de försvinner lätt sen när allting blir liksom lite mer som vanligt, i synnerhet i vår del av världen. Så jag välkomnar alla sådana initiativ faktiskt. Fint att höra. Allra sista frågan, en kort ja- nej-fråga. Tror ni att vi kommer få uppleva en ännu värre pandemi under vår livstid, eller är det här det värsta vi får genomleva, vad tror du?
Johan? Om man nu säger min livstid så är jag inte så många år kvar, så då säger jag nog nej. Ja, alltså pandemins efterverkningar kommer vi få leva med i minst ett decennium, och jag tror att själva covid-sjukdomen i sig är ju i stort sett håller på ändå att ebba ut, det kan man säga. Men efterverkningarna kommer vi få leva med i minst ett decennium, och det kommer vara svårt att tackla. Men jag hoppas att det kommer leda till en större beredskap och att vi slipper en sån här omfattande effekt nästa gång ett nytt smittämne drabbar oss. Men att det kommer komma inom något decennium eller två en liknande, liksom en ny typ av virus, det är väl ändå ganska troligt, det tror jag. Vi har ju sett pandemier med jämna mellanrum, till exempel när det gäller influensa på 20-talet och sen på 50-talet, 60-talet, och sen så kom svininfluensan. Så det är något decennium eller två emellan de här omfattande pandemierna, så det tror jag ändå vi kan förvänta oss. Men förhoppningsvis kan vi hantera det på ett bättre sätt nästa gång. Det sista ordet, stort tack Anna-Mia Ekström och Johan von Schred. Very welcome to Tender Transformation sneak launch of our podcast and also our knowledge platform, where we offer training in tenderness as tool for an engine for